Ach so, brauchst du jetzt erst war. recht gar nicht, oder die Diabler, auf Björn. Was waren denn die zwei geworden? Ich ist der Most aus dem Karriere besiegen. Varje gång som jag som jävla smoke går, då tror jag att det är en kvar. Who is owns? Nej fan. Alltså vi är den här pojken. Vet inte. Scrambler, lightweight och bling. Ja, det finns ett. Okej, nu ska han klatscha. Vad gör han? Och så silversnär. Det var det roligaste jag sett. Så grym. Vad fan gör jag? Jag har blivit tårögd. Jag ska spela någonsin där. Jag tror att jag har gjort det. Åh fan. Åh. Åh jävla secret spot här alltså. Alltså vad gör han? Nej. Åh. Åh fan rolig så sådär. Alltså vad gör han då? Ja. Alltså